det är ju svårt att inte utbrista i vad var det jag sa. Men jag ser på publiken här att jag tror att en hel del av er har ett litet hum om vad det var jag sa. Så jag behöver inte upprepa det utförligt. Men min och annars lösning var ju kanske under 20 år, som ni vet, att vi skulle inte gå med i EU. Sen skulle vi gå ur EU. Men sedan ett antal år så är det inte den lösningen vi föreslår. Och ett av argumenten är förstås att sedan den stora utvidgningen 2004 så blev så att säga EU det only show in town. Och man måste acceptera EU som en realitet, vilket gör det så mycket viktigare att försöka reformera EU. Och där kommer ju Ann-Maries rapport in som en oerhört viktig byggsten. Därför den visar hur en av de kanske viktigaste och mest omhuldade principerna bland alla de som har varit för EU kanske hela tiden, men ändå insett att centraliseringssnöbollen har en viss kraft att rulla framåt, och då har man haft subsidiaritetsprincipen som det man har alltså, hängt upp om ett demokratiskt EU-punkt. Och jag håller med Ann-Marie om att den har visat sig vara en papperstiger och att hennes rapport i stort sett bevisar det. Men med ändå lite hoppfull kommentar i detta inledande omdöme. Det är ju att om man dels läser din rapport, om man dessutom läser konstitutionsutskottets yttrande, det senaste som jag också har läst, så speglar ju det ett växande missnöje hos parlamentariker över att det ser ut på det här sättet. Alltså KU-rapporten är ju faktiskt ganska bitsk, och du refererar också det på flera ställen. Den är ju ganska bitsk och ganska kritisk. Och vad som möjligen då händer, särskilt om det får lite hjälp på traven och sån här tankesmedja och från annat håll, det kan ju vara att parlamentarikerna, det politiska systemet, efterhand ändå mobiliseras i en högre grad och till slut kanske gör det. Vad de ska göra och hur de ska göra det, det är antagligen det, vi ska diskutera sen. Men min sammanfattande omdöme är alltså att du har rätt, och det är en väldigt viktig rapport, men där finns kanske en liten möjlighet att just subsidiaritetsprincipens egenskap av att vara papperstiger kan få beslutsfattarna att se till och ändå försöka fylla med ett visst innehåll. Ja, men du beskriver själv att det växer en känsla hos nationalparlamentet att det fungerar inte 100%. Men det kommer ju inte ett uttryck i hur svenska riksdagen fungerar. Och när jag tittar just på de här debatterna som sker om oss, så jag tänkte att här har ju sitta minst 100 riksdagsledamöter. Allihopa borde ju vara på hugget här så att ni skäl av våra befogenheter. Vi ställer inte upp på detta. Det gör man inte. Och kan man inte få tryck, så att säga, även hos de nationella parlamentets ledamöter, så förstår jag liksom inte riktigt vad du ska få trycket någon annanstans. För varför skulle regeringen börja agera väldigt aggressivt och bestämt för att ge riksdagen mera makt? Det hör inte till vanligheten att så sker. Så att, du har bättre koll på det här, alltså att egentligen till min första kommentar är varför är inte riksdagsledamöterna på hugget här? Och vad gör du som ordförande i EU-nämnden och din roll som talesman i försvarspolitiska frågor liknande? Alltså vad gör du för att få dina kollegor i Folkpartiets riksdagsgrupp att faktiskt bara engagera sina frågor? Därför alltså, oavsett om man tycker det bra att EU fattar beslut eller man inte tycker det bra, så måste man ha en uppfattning av frågan. Och så det är väl den frågan. Den andra är också där man går till domstol. Det här är ett av mina ändringsförslag. För jag tycker att det är lite konstigt med vår egen riksdagsordning att riksdagen kan ju inte själv driva igenom saker och ting. Riksdagen kan uppmana regeringen att göra det. Och just när det gäller möjlighet att väcka talan hos EU-domstolen tycker jag man skulle kunna göra en förändrad regeringsform och säga så att om riksdagen
nu anser att detta strider mot subsidiaritetsprincipen som nu skatteutskottet gör. Då tycker jag att riksdagen skulle faktiskt kunna få väcka talan utan att gå över regeringen. Alltså det skulle ge riksdagen lite mera kryk i alla fall. Och jag tror att just när det gäller den frågan så är det inte någonting som är hugget i sten och bestämt i fördraget att det måste se ut på speciellt sätt. Och detta är säkert en fråga som medlemsländerna själva kan bestämma över vad man ska göra. Det vill säga vilka möjligheter de nationella parlamenten har att tvinga sin regering att göra någonting. Så det var lite min andra synpunkt här, att riksdagen skulle kunna agera lite mer kraftfullt i den här frågan. Och den tredje biten, det är ju just den här juridifieringen och EU-domstolens agerande. Tycker vi att det är rimligt att stats- och regeringscheferna duckar i den absolut mest centrala frågan i hela EU-samarbetet, definitionen av inre marknad? Hade vi inte tyckt varit rimligt att de politiska ledarna faktiskt försökt forma någon form av praxis vad som ska gälla här? Alltså varför ska det vara självklart att man i EU ska driva harmoniseringen längre än vad man gör i USA på många områden? Måste inre marknaden liktydigt med identiska spelregler? Och varför tar de politiska ledarna tag i den saken? Det är intressant att du nämnde USA. Jag läste en artikel i Le Monde häromdagen som hette Les États désunis d'Amérique, USAs splittrade stater ungefär. Så man hade en mängd exempel på hur delstaterna i USA har beslutsrätt på ett sätt som faktiskt medlemsstaterna i EU inte har längre. I vissa frågor. Det vill säga man kan till och med ha en stormaktsfederation men ändå ha med om kanske lokalt. I vissa typer av frågor, absolut inte alla. Och det för mig till frågan som ju ändå de hänger ihop här. Det ena är vilken beslutsnivå som av princip, eller hur subsidiaritetsprincipen fungerar och processen så att säga. Men den är ju nära knuten till vilka frågor borde enligt olika personers mening beslutas på vilken nivå. Och det tycker jag i sin debatten borde handla mycket mer om. Du ger en hel rad exempel där jag inte kanske är överens om att de inte borde beslutas på överstatlig nivå. Även när vi var motståndare till medlemskapet i EU så ville vi ha en hel del överstatliga beslut om till exempel gränsöverskridande miljöfrågor. Och jag tror att det är mycket mer det än viss EU-debatt borde komma in på, att man försöker diskutera vad är lämplig nivå för vissa frågor. Du har en poäng här, fördraget har så att säga definierat det. Om du då tar Tobin-skatten så tänk på att du har rätt i att fördraget i princip inte tillåter att man beslutar om Tobin-skatt. Men vad händer då i en politikerhjärna? Jag försvarar inte Miljöpartiet nu för att jag har inga positioner i partiet. Jag är ordförande i Grön Tankesmedja och att jag står ganska nära partiet. Ingen hemlighet, så att jag försvarar inte dess absoluta agerande i varje punkt i riksdagen. Men vad händer i politikerhjärna i det här sammanhanget? Dels finns det ju de som så att säga kanske då i princip anser att en viss typ av frågor borde beslutas överstatligt, även om det inte står så i fördraget. Och sen kanske de tycker att en massa andra frågor inte borde beslutas överstatligt. Det är en sak som kan påverka dem att inte vara helt formellt. Men sen finns det också det att politiker både till höger och vänster så att säga, använder sig av EU för att få igenom saker som de inte kan få igenom nationellt. Men många vänstermänniskor anser ju att högern har använt EU för att genomtrumfa en sorts nyliberal ekonomisk politik. Jag anser att det finns många människor på den borgerliga sidan som anser att vänstern har använt EU för att trumfa igenom en massa centralistiska grejer som inte de gillar. Så att säga. Och det finns ett visst mått av sanning i det alltså. Så fungerar ju politiker, så får man inte igenom det via den ena kanalen så prövar man den andra. Och därför är det så viktigt att vi på grundval av din utredning delvis också kommer in på. Så jag tänker inte göra det här idag så kanske gå in på alla dina exempel. Men att det kanske det är en ny rapport för er alltså att verkligen försöka gå in i och ta de konkreta grejerna och säga det som står i fördraget med detta borde inte stå där. Det borde EU inte bestämma. Och sen kanske det är andra saker som EU borde bestämma. Det tror jag kan bli den verkligen stora framtidsdebatten. För vi kommer ifrån att vi i en allt mer globaliserad värld måste ha överstatliga nivåer. Det gör vi inte. Men frågan är att vi ska undvika att det blir en inte demokratiskt centralstyr.
snöbollen. Och det kan väl avrunda med. Den känner jag och Hans Lindqvist som jag ser där, och det kanske andra som har jobbat på andra håll i EU-apparaten. Men alla vi som har varit inne i EU-apparaten, vi vet ju att den är fullständigt dominerad av en strävan att EU ska bli växa och bli större och besluta och mer. Och det som en gång har tagits till EU får aldrig mera flyttas tillbaka till en lägre nivå, tror jag nästan citat och sagt det då och så vidare. Och denna stämning av att man bygger någonting som måste växa och bli större, den är fruktansvärt svår att sätta sig emot. Och det ser jag som en väldigt viktig uppgift just för de nationella parlamenten. En sista grej som ni ingen har tagit upp här, men som jag ändå tycker är lite kul faktiskt. Därför att det är ju, man ska försöka göra en psykologisk betraktelse. Jag tror det var du Per som tog upp att politik är politik och politiken har sin egen logik. Och det har den också. Och det här är ett ärende som faktiskt utspann sig i riksdagen 1997 tror jag. Och det handlade om förslag från EU om att man skulle ha en gemensam satsning på kultur. Ansvarig minister i den tidpunkten var Leif Pagrotsky. Och jag tror att Leif Pagrotsky kände sig väldigt obekväm i det här, för kultur det var liksom egentligen ingenting som EU skulle hålla på. Så är det verkligen någonting som man måste fatta beslut om på EU-nivå. Men det fanns ett antal länder som var väldigt bestämda i att det här skulle göras med EU-frågan gemensam satsning. EU-nämnden var vid den tidpunkten väldigt negativ också, tyckte att det här var verkligen ingen sak för EU. Men så kryper det ju fram om man läser de här protokollen. Och det här exemplet har jag fått tips om från en av riksdagens tjänstemän som har läst det här, det är spännande. För det säger Pagrotsky sagt, ja men du förstår. Det är inget kul att komma ner till EU och vara den enda ministern som sätter sig på tvär. Man vill liksom ha goda relationer med dem. Och då så säger Moderaternas första man i EU-nämnden, ja, är det på det viset så kan det naturligtvis inte heller gå emot, utan det gäller ju här att vara smidig. Så de två stora maktpartierna vet ju precis hur man ska agera här. Man kan inte ta strid i varje enskild. Så att när ministrarna sitter med ministerrådet i Europa så känner förmodligen varenda en av dem pressen från kollegorna att man kan inte vara besvärlig. Och då tar sig även den här restriktionen bort från EU att stoppa EU från att växa allt mer. Psykologin säger det att man vill vara hygglig mot varandra, för då kan man få lite känslor tillbaka och så växer bara mer.